Ja, kära vänner. Vi har passerat stormens öga. Och nu kommer det bli åka av. Var så säkra. Hela omvärlden står och vibrerar. Det stundar nya tider. Vi skriver den 1 november 2021. Och då minsann, då är det dags. Då är det dags för en ny vecka. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja. Och som alla har upptäckt så börjar veckan rätt så hektiskt. Bankerna är nere i stora delar och har problem med någonting. Vi införde sommartid i helgen som var. Det var hot om solstormar. Vad skulle det där kunna vara för någonting? Kan det sitta ihop? Ja, en sak är säker i alla fall. Det sitter ihop med telekominfrastrukturen. Det kan man säga i alla fall. Men det behöver inte ha något med telekominfrastrukturen att göra kanske. Kan det vara så? Och det där snacket om solstormar. Vad skulle det kunna vara? Vem var det som skulle sabba och ha sig? Eller hur var det egentligen? Skulle de det? Hur är det med bakdörrar? Ja, Huawei säger att de har inga bakdörrar. Andra säger ingenting och inga anklagar dem för att ha bakdörrar. Men avlyssna, det gör de minsann. Jaha. Ja, vad gjorde Mike Pompeo? Det där memorandum of understanding med 150 länder. Och handlade om ett... Ja, just det, ja, visst, rent internet, vad tror jag? Ja, och det här med kablarna snackar man mycket om. Men vänta nu, vad sitter kablarna fast i för någonting? I transmissionen alltså. Ja, växlarna. Ja. Så har man kontroll på växlarna så då har man lite influens då kan man säga. Ja, det här känner ni ju till som sagt. Ni ska ha det största av tack, så precis som vanligt. Det här går ju fantastiskt och det märker ni själva. Vi befinner oss på en plats i solen i de här sammanhangen. Det är alldeles uppenbart. Och vi måste fylla vår roll och ni gör det jättebra. Helt fantastiskt. Det är jätteroligt att se hela tiden den utveckling som ni går igenom. Det är helt fantastiskt. Och som sagt, det gäller att hålla blicken lyftad. Inte stirra ner sig för mycket i enskildheter. För då tappar man överblicken. Då missar man de större perspektiven. Då missar man djupet i tid. Då är det svårt att korstabulera med saker som sker parallellt. Det är viktigt att komma ihåg och det gör ni jättebra. Tack för att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer kanalen. Tack för att ni fördjupar på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Ja, och Facebook är ju numera ägt av någonting som heter Meta. Och att Facebook håller på med metadata till de här kvantdatorerna. Ja, det är ju vad det är och det har vi pratat om rätt mycket. Och man har ett oändlighetstecken också numera i loggan. Fantastiskt, inte dugg övertydligt. Och som vi har sagt hela tiden, det finns ingen som helst möjlighet att man sjösatte det här projektet utan att ha spelplanen klar för sig. Det var bara så. Den var strategiskt planlagd för länge sedan. Och nu vecklar de här delarna ut sig på ett sätt som kanske möjligen kan vara lite mer intrikat än vad man först hade tänkt sig. Det är tydligen någon jävel på att räkna ut saker i andra än. Och som sagt, de här datorerna kan räkna. De kan räkna. Nås och in i helvete. Och man kan säga att den strategiska vägledningsfunktionen, den har aldrig funnits på samma sätt som den finns idag. Och den som har den starkaste datorn, det vill säga Kina, kommer att räkna bäst. Man har till och med talat om hur många gånger snabbare den är än den snabbaste i västvärlden. Vilket innebär att man har en till ännu snabbare. Som sagt, först är det hemligt, sen blir det militärt hemligt.
Och sen blir det under immaterialrättsliga regler helt enkelt. Det är modellen. Ja, och vad man gör inne på Facebook egentligen då i de här sammanhangen då, den här Building 8 då till exempel, och ja, man håller på med de här typerna av prylar helt enkelt. Och vem var det som skapade Facebook, med vilket syfte? Glömmer man gärna bort det här kanske, att om du har startat av underrättelsetjänsten så kan det ju inte vara ett sånt där jävla oöverstigligt problem direkt att hantera den frågan. Och dessutom man har kontroll på telekominfrastrukturen. Ja, det kan ju inte vara så där jättesvårt. Saki, han måste vara liksom, ja, han kan inte ens själv ta det där på allvar. Det tror jag inte. Det finns nog inga stora utsikter för det i vart fall. Jaha, och vad ska vi säga mer då? Energi, polarbröd. Ja, det där är lite roligt faktiskt. Lite komiskt att vi på Polarbröd vill göra världen lite godare. Det innebär bland annat att vi arbetar för att minska våra avtryck på natur och miljö. Att ge lika mycket som vi tar. Det är därför vi har investerat i egen vindkraft. Rättare sagt, på vindkraft från våra nya vindkraftverk. Aurora, Borealis, Stella och Polaris. Okej. Okay. Som stolt står och snurrar uppe på Bosjövarden och Mässingberget i Dalarna. Ja, jag vet inte, för er som har hängt med i ett par år så är det ju svårt att värja sig från intrycket av att man har tagit sikte på någonting i det här. Och det är klart att det gör ett större avtryck det vi gör i det här, och speciellt när ni fördjupar er. Det är ju liksom en sak att jag sitter och ältar det här eller står på föreläsningar och mässar eller på den här kanalen och gör det här. För det är inte riktigt lika, då är det ju jag liksom. Och då går det alltid att skicka ut expo och jävlas liksom och sånt där. Eller har gjort i alla fall, det gör inte det längre. Men problemet är när det blir typ 10 till, då är katastrofen ett faktum. Då är katastrofen ett faktum. När det kommer 10 till ordvändare som smittar av sig på 10 till var. Oops. Då blir det inte så lätt längre. Och det ska jag ju säga först och sist. Det är fantastiskt att se när det är inne på olika sidor. Och ja, jag får ju liksom lite mess om dagarna sådär. Och det kommer även rapporter vad ni sysselsätter er med. Så i diskussionshänseende. Det här är väldigt praktiskt, det här med kommunikation på horisontalplanet på det viset alltså. Och då kan man försöka kvanta lite för sig själv här och lägga in saker och ja, så att säga, ja, forma informationsflödet lite mer precisionsmässigt faktiskt. Och det här är riktigt, riktigt roligt nu som det här går. Och ni märker ju själva då hur vi så att säga blir mer och mer precisa i förhållande till vad som ska hända. Och det blir ju liksom, det är många av er som kommenterar, men vad fan, det skämtar de med oss, eller kan inte mena allvar eller? Nej, men lite så är det ju faktiskt, det är perfekt. Vi är så rätt på bollen så det liknar ingenting, och det lite tragiska är att det finns inga andra som ens spelar på samma bana, så det är lite halv. Som det är. Men det kommer ju naturligtvis. Det kommer ju naturligtvis. Så är det. Jaha. Och 7 stycken kontor på en privatbank i Myanmar råkar ut för explosioner samtidigt. Och det kan man ju tänka sig då. Vad är då det här egentligen för någonting? Ja, så mycket kan man ju säga att det är en otrolig massa grundläggande förutsättningar som faktiskt är en miniatyrkopia av någonting annat. Dock inte när det gäller liksom, jo i och för sig så kan man säga det också. Det finns statschefer som har fått Nobelpris på annat håll också sådär. Så att det är liksom ingen diskussion om. Men företrädesvis när det då handlar om då telekominfrastruktur, kraftförsörjning, röstmaskiner. Då är det som det är i det här. Och ja, vad ska vi säga? Det sitter ju ihop, och vi kan väl tänka oss att den här historien också kommer att ha någon form av
inflektionspunkt runt den 20 januari. Det ska vi väl inte helt avskriva som en möjlighet i alla fall. Det kan ju mycket väl vara på så vis. Jaha, och vidare då så har vi ju då den här, ja vad ska vi säga? Jag vet inte vad man ska säga egentligen om det där. Alltså, FNs generalsekreterare, man får väl nästan säga så här att det är en udda församling det här. Och det har det varit från början, det startat för att vara en sån församling som just har till syfte att upprätthålla den djupa staten och så att säga effektuera en massa saker, driva politik å den djupa statens vägnar. Men det här är ändå lite udda och det är lite dumt nästan alltså. Världsledarnas handlingskraft eller passivitet på FNs klimatkonferens COP26 kommer att visa hur allvarligt de ser på klimatkrisen. Det skriver FNs generalsekreterare Antonio Guterres på Aftonbladets debattsida. Ja, där pausar vi lite då. Men FNs generalsekreterare, han tänkte sig alltså att han skulle få ett stort opinionsbildningsmässigt genomslag genom att skriva på byblaskan Aftonbladets debattsida. Förlåt? Är det någon som tror på det eller? Verkar det rimligt? Vad gör karn där liksom? För det första. Vad ger det för signal egentligen? Varför skriver Antonio Guterres på Aftonbladets debattsida? Det är ändå värt att reflektera över, det kan jag säga. Jaha, och de som inte tänker lite, riktigt lika mycket på sånt här, de tycker naturligtvis att det är inget konstigt alls då. Och ja, vad ska vi säga? Han säger ju en massa saker om det här med uppvärmning och sånt där, men det är ju liksom lite vad det är va. Om regeringar, särskilt G20-regeringar, inte ställer upp och leder denna ansträngning är vi på väg mot ett fruktansvärt mänskligt lidande. Ja, det är väl nog ändå alltså. Under en period. Det tror du var otvivelaktigt. Arbetet med att släppa sina egna känslogrundande värderingar för att kliva vidare och utvecklas som människa. Alltså individen. Det måste göras ändå. Det kommer aldrig fungera utan lidande. Det finns inte en möjlighet. Det är visdom är vad det är, helt enkelt. Det gäller att läka ihop sig själv efter man har släppt de här känslogrundande värderingarna. Det gäller att förstå att det var inte så bra tänkt det där. Det var ganska dåligt. Jag såg främst till mig själv. Jag var girig. Hagalen. Egofixerad. Och så vidare. Det är någonting som inte är så lätt för alla. Alltid. Det kanske till och med är så att det inte är så lätt för någon. Någonsin. Helt enkelt. Men nu är vi där vi är. Och nu måste vi gå vidare. Vi måste skapa ett långsiktigt, hållbart samhälle. Och det kan bara ske genom att individen utvecklas. Det kan inte ta sitt avstamp i någonting annat. Men det här är en fantastisk resa vi gör tillsammans. Det är helt fantastiskt. Och det är jätteroligt att se hur ni rör er. Och det är också, när ni snokat är det roligt också alltså. Det är fan lite festligt alltså. Ni snokar reda på gamla glasskungar och annat sådär. Det är lite latchio sådär. Det kan jag säga att jag tycker. Det är till och med så jag själv blir lite förvånad mellan varven och det. Borde jag sannoliken inte bli egentligen. Men det säger väl någonting också kanske om mig. Då i så fall. Och det är bra. Jättebra är det. Efter den hårda kritiken, Trafikverket backar tillfället om E14, se där ja. Och som sagt, 1000 spänn liten får de väl packa på ändå bara. Nu vet inte jag om det kanske, vi är ju på väg åt andra hållet nu så lär de inte hinna så mycket mer då i det här. Och brytpunkten låg då alltså vid skiftet till normaltid också. Naturligtvis, därför är tidsstämplar på
allting i sådana här sammanhang. Och det är någonting som måste ske smidigt då i det här, i skymundan av det då. Och det är ju lite speciellt kanske, och att det samtidigt då föreligger ett hot om en helt hemsk solstorm. Ja, det får man nästan räkna ut själv då, att det händer någonting. Och som sagt, vi skriver att det ligger rädsla i luften, och det gör det ju nog, sanna mina ord då, när man backar på Trafikverket. Men vad är rädslan då? Det är ju egentligen inte det här med folkets högafflar och de där repen och kära och fjädrar och sånt där. Det är inte kanske riktigt det man är så himla rädd för, utan man är ju faktiskt rädd för sig själv och vad man själv har ställt till med för någonting. Det här kommer ju inte bli någon jävla bra alltså. Det kommer inte bli ett skitbra för de som har, så att säga, lånat sig till. Och det är ju rätt många alltså. Det är ju verkligen rätt många. Faktiskt. Och det kan man ju tydligast se genom att se hur mycket folk är det som har ställt sig upp då. Genom historien nu. Och sagt ifrån. Det här är för jävla ruttet. Och så vidare. Hela systemet är rättssystemet alltså. Det är ju kalanka. Big time. Och alla jurister missar det. Kreditjuristerna. Vilka stjärnor. Inte en rad om skuldmättan någonstans. Och när vi har drivit det här så långt så vi hamnar då i den här Epoch Times då. Och med vad man skulle kunna säga en lätt överkvalificerad journalist då. Som dessutom har en ovanliga förmågan att kunna dra till sig sällsynt trovärdiga motdebattörer då, för att slå hål på det där vi påstår. Jag menar, det går inte mycket mer än professor emeritus på Handelshögskolan och sitter i kommittén för Riksbankens prisekonomi, alltså Nobels ekonomin där. Och sen en stor hög analytiker på Finansinspektionen. Då har vi kommit en bit. Då har vi kommit en bit i det här. Faktiskt. Och då kommer det att bli stora förändringar även ur det perspektivet nu. Och det är jättebra. Faktiskt också. Jaha. Och gamla vikingar och med symboler på skölden och sådär. Det är alltid intressant. Och namn är också intressanta. Och det här med proprienomen är också intressant. Och det här har man tagit fasta väldigt mycket på i Sagan om ringen-filmerna. Och det kan man helt säkra på att de här jävla kvantdatorerna, de har också parametrar i sig med den typen av tankebanor då, om man säger som så, för att göra det hela lite mer lustfyllt, skulle vi kunna säga då. Och när det gäller den amerikanska konstitutionen finns det ju massor med saker att säga, och det har ju varit några vändor kring det här med Boston, det har varit några vändor kring det här med frihetskriget och den amerikanska konstitutionen och så vidare och så vidare. Och den möjligen kanske den inte är helt up to date när det förhåller sig till internets tillkomst och de plattformarnas framväxt och det här. Möjligen kunde man inte riktigt förutse det när man skrev konstitutioner och hade liksom inte alla variabler, alla möjliga variabler, eller kanske man hade alla möjliga, men inte de variablerna hade man ju inte i alla fall. Och ja, det kan ju vara så att man sa ju det, nu får vi se om konstitutionen håller, och det är ju inte så att man sätter igång det här för att se om konstitutionen håller och så konstaterar man att den höll inte, så är det ju inte, utan det är ju omfallsplanering som gäller då naturligtvis, så den håller inte sträck så här långt och utvecklingen blir så här och så vidare, och det är ju naturligtvis så att det har datorn räknat på redan, alltså så det kommer inte heller komma alltså någon jättestor överraskning. Problemet är ju alltså återkommande det här med att det handlar om optiken, det handlar om att skapa bilder, det handlar om att skapa bilder som människor kan ta till sig förståelsemässigt och dessutom börja sätta egna ord på. Därför är det ju det här med språkutvecklingen så otroligt viktigt hela tiden. Och det finns ingenting som heter rakt, kort och enkelt.
i de här sammanhangen. Det är helt värdelöst. Och därför så har vi riktig svenska, alltså enligt Welanders devis då, i det här. Och alla tycker då, skriv enklare, skriv rakare, skriv klarare. Jaha. Ja, men om det är 16 saker jag vill uttrycka på två meningar då. Mm, och jag kan det. Jag behöver ett anslag som skapar eftertanke bara. Ja. Vi får väl se vad som lönar sig i längden. Jag menar, sarkasmer, ironier och så, det är fantastiskt bra. Det är ju liksom ett steg upp hela tiden i kommunikationen. Det innebär att man förstår den grundläggande vägriktningen i det här. Man är så säker på så att man kan raljera kring det alltså. Och det gör ni jättebra, det ska ni ha all heder av nu. Det är fantastiskt att se helt enkelt. Amerikanska flottans devis Don't Give Up the Ship av en James Lawrence är lite bra att tänka på i de här lägena, för det handlar väldigt mycket om vad som sker i USA och hur utvecklingen där går. Ursäkta, men i det fallet så kan vi också konstatera att det är ingenting som sker nu som inte är planerat. Det kommer inga konstiga, mystiska, nya parametrar in i det här. Det finns inte en chans. Det gäller allt ifrån stormningen av Kapitolium till att man får, eller att den brasilianske presidenten säger att man får AIDS av att ta de här vaccinen, till jag vet inte vad. Hur mycket som helst alltså. Det är planerat. Det finns en rad olika anledningar till det, såklart. Och vi har sagt tidigare att det här är ju lite av ett IQ-test. Och sanna mina ord, alla kommer inte glädjas över att de har tagit det där vaccinet. Och det behöver inte bara vara kopplat till olika biverkningar, så kan vi säga. Så lägger vi som vanligt inga stora virologiska aspekter på den delen, eftersom det här handlar om opinionsbildning. Det har inte blivit någon ökad eller någon överdödlighet nu efter de här vaccinationerna. Även om det naturligtvis vaccinet får ju skulder för allt alltså. Men det är ju rätt många människor å andra sidan som har tagit det, va? Så att, men det lär som sagt visa sig. Men den amerikanska militären må ju vara sagt färdig på några olika punkter i alla fall. Och man kan väl säga det här med att springa och vaccinera sig, det är väl inget så att säga hedersbetyg direkt alltså. Det är det ju inte. Nej, faktiskt. Och vem vet, man kan ju få sådana här små brev då där man aldrig, ja, man kanske inte får sparken, men man kommer aldrig bli befordrad i alla fall. Och så vidare, sånt där. Och vem vet, ska man krympa den här verksamheten kanske? Är AIDS till exempel en fråga som kanske det finns anledning att beakta eller betrakta lite mer i förhållande till vad som har varit? För det är väl samma läkemedelsindustri kan man anta. Men inte skulle väl de i något enda fall först och främst tänka på sin egen nytta, sin egen vinstmaximering. Det skulle de väl aldrig göra. Så kan det väl inte vara. Nej, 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 nej. Absolut inte. Absolut inte. Jaha, senfärdigt haveri. Här är rapportens kritik då angående vad man har gjort i de här coronasammanhangen, covid-19-sammanhangen från svensk sida då. Och ja, ett jävla spektakel av en eller annan anledning kan man ju säga att det är. Det kan man säga. Och då kan man ju kanske tycka då att det här borde ju liksom redas ut och så vidare. Hur kunde det bli så? Frågan är om det verkligen kunde bli på något annat sätt. Frågan är vad som var planerat eller inte var planerat. Man kan ju tänka sig så här. Det är ju annars en ganska så central fokusering när det gäller vad som sker i amerikansk inrikespolitik. Det är ju ganska tungt förskjutet dit. Men antalet gånger man ser Dr. Faucis namn i svenska medier, ja, det är betydligt mer lätträknat i antalet. Så är det ju. Kan det bero på någonting kanske? Mm. Vi har ju Tengil.
såklart. Och Gretchen. Ja. Tänk om Sverige ingår i den här planeringen också då. Till exempel. Trots allt får man ju säga att det är väl fint av gröna baskerna att träna hemvärnet på Gotland. Bussigt. Hygglosar. Ja, faktiskt. Jaha. Och i Pennsylvania så har det inte gått så där bra med valet. Och man konstaterar då, det var inte alls något bra det här valet. Och det var inte många bestämmelser som följdes överhuvudtaget då. Så de står nu i begrepp och ogiltigt förklarar hela valet då egentligen. Ja, det certifierar använder de som uttryck då. Och men när det här kommer så får man ju intryck då, man läser igenom det där. Men det är ju polisen också som står här. Mm. Och mer eller mindre hotar åklagarna. Väcker du inte åtalad så låser vi in dig också. Tills vi hittar en åklagare som gör det han ska. Mm. Man får intrycket av det här är planerat sedan tidigare. Långt tidigare. Och Pennsylvania här, det kommer ju liksom ovanpå det här med Georgia och Arizona och det här. Det verkar liksom som det sprider sig på bredden just nu. Runt den här helgen så börjar det sprida sig på det viset. Det var ju konstigt. Kan det ha varit någon som har planerat det? Vi pratade om det här med man mättar motståndarens luftrumsskydd till exempel. Man skickar in så mycket jävla missiler så skyddssystemen då som kan skjuta ner de här. De har liksom ingen möjlighet längre. Man skickar in för mycket helt enkelt. Man mättar sönder det. Det är lite samma sak med det här moderna kriget då, där 80% består av informationshantering då, som 15% består av ekonomi och 5% består av kinetisk militärverksamhet. Det är lite samma princip här då i själva krigföringen. Den här informationsdelen alltså. Helt plötsligt kommer det på en helt annan bredd och det vidgar sig väldigt mycket sådär. Och då är det tidigare varit snävt, då har ju samtliga medier av de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna har ju de kunnat möta en eller ur ett perspektiv ofta då. Eller ibland två, kanske tre till och med. Men nu börjar det ju bli liksom svinjobbigt och ett gäng delstater och det är ja, och Joe Biden han gör ju den succé han gör givetvis då i allting. Och så rasar det på grej på grej på grej på grej på grej hela tiden. Och det blir bara, det tonar upp sig mer och mer och mer. Och när den här börjar gå på bredden nu då. Och det kommer så mycket parallella saker. Då vet vi också, att det, även ur det perspektivet har baserat en inflationspunkt. Alltså man ser på sammantagna informationshanteringen från de olika sidorna i det här. Det är faktiskt jättebra att komma ihåg just nu. Jaha. Och som sagt, det ja, de gjorde ingenting åt det där och de visste om allt det här innan då, för det måste de ju veta, de har ju riggat ju för att kunna upptäcka det. Så det är ju uppenbart, det är, sticker de inte ens under stolen själva längre ju, de här poliserna och så. Men de lät det ske. Ja, man kan ju förundras lite kanske. Ja, politiker är gripen för gruppvåldtäkt. Partiet är chockat här i Sverige. Och jag vet inte, det där är ju samma gamla. Ja, de håller på helt enkelt. Och det är ju som det är. Faktiskt. Och som sagt, man kommer ju till vissa kretsar därför man har ett visst kynne helt enkelt. Och är då lagom avpassad för att passa i de kretsarna. Vilket då många ska tänka på nu. Innan man funderar på om man ska springa och rösta i det här. Men jag säger så här, om nu det ska röstas på något så ska man åtminstone blivit utslängd i något politiskt parti i alla fall. Det måste man ju. Ja, och det ska vara för man hävdar att de är korrumperade. Det tror jag är en bra grej. Jag kan börja där då, så att säga. Ja. Men vi får nog se det till att vi får nog tänka en större systemförändring här i Sverige än på andra platser. Jaha. Då bokmässa förenar extremhögern och frihetsrörelsen då. Expo slår ja, på stort i de här sammanhangen. Och
jag vet inte vad man ska säga. Det där är ju lite som det är. Faktiskt. Och det här med att man måste enas, det är ju vad det är. Man behöver en gemensam problemformulering, det är vad man behöver. Man behöver definiera vad utgörs de fundamentala delarna av som ställer till problem. Vad är det för någonting och varför? Vilka delar handlar det här om? Och det är väl kanske inte riktigt, det här handlar ju, och därför blir det såna här obskyra grejer som de här, jag vill säga, indelningarna, de här grupperna, de är ju liksom helt olika, de är ju väsensskilda liksom. Och jag tycker det var lite bra av yogamammorna att hålla sig lite därifrån, alltså, för det där är ju också så att, alltså, Expo måste ju ha ett motstånd. Och om nu man säger så här att vi vet ju i alla fall att George Soros har finansierat Expo i någon känd omfattning och ganska så säkert i okända omfattningar också då. Så ja, då är det ju det här med polariteten, partiseringen. Då måste man tänka efter lite här alltså. Vem är det som står för det där då egentligen? Ja, och det får man ju också faktiskt vara lite uppriktig och säga så här, det är ju inte så många inom de här alternativa rörelserna då som faktiskt talar om att de här företagen, de kontrollerar kraftförsörjning, de här kontrollerar telekominfrastrukturen och så här ser det moderna kriget ut. Det tog det vara en rätt så vägvinnande kontroll i de sammanhangen. Eller skiter man i den typen av resonemang eller logik överhuvudtaget. Man klarar inte av det. Ja, då är det så när det gäller de alternativrörelserna. Då är det väl som det är. Liksom. Det är inte mycket att enas för. Utan det är fortsätta att trada på med upplysning oavsett vilket. Det är det ju i alla fall. Liksom. Det finns ju inget annat. Det är ju det vi ska göra. Det är det enda vi kan göra och det enda vi måste göra. Det är det enda vi behöver göra. Så. Ja, vi har så att säga hållit oss lite ifrån det där och det skälet. Inga problem med att ställa upp på NMR som är Nordfront. Så. Men då får man ju liksom klargöra vad man är där för och hur man står i olika sammanhang och sådär. Men det räcker ju i och för sig då att överhuvudtaget kommunicera med de här människorna då. Så är man ju helt svartmålad hos Expo till exempel. Men det är en annan sak, för det kommer att visa sig att det är ett misstag av Expo som de kommer att få betala otroligt dyrt för. Det går liksom inte att hålla på med den här särbehandlingen och diskrimineringen som de älskar och som de beskyller alla andra för att hålla på med. Det är ju det här som är liksom, det är tragikomiskt att de inte begriper bättre. Det är assopigt. Ja. Jaha, det är många som tycker om många saker nu och de här som tycker om ekonomin, de, ja, vad ska vi säga, tycker väl att det här är lite eljest, kanske, sådär. Och ja, med en 5% ja, återgång då, som man säger så här, att HSBC gällande det här med Evergrande nu ja, skulle vara tvingade att skriva av ungefär 186 miljarder dollar. Och det är ju ganska många dollar då. Det är 1860 miljarder spänn. Det är ju rätt så rejält med står där. Ja. Och det skulle då motsvara då ungefär ja, hela deras tillgångskapital, alltså tillgångsmassa i banken. Och det kanske skulle bli så här lagom lyckat då. Så det försöker man undvika i möjligaste mån då. Och det skulle leda till en omedelbart bankrutt då. Och det skulle göra HSBC då till ett offer för det här kinesiska finansiella viruset och det skulle sprida sig genom det finansiella systemet omgående. Och det ska vi väl inte helt utesluta att man faktiskt kommer att göra en massa saker
parallellt nu. Och att bankerna har problem nu, det behöver inte sakta bäring på det här. Faktiskt. Och om problemet är överskuldsättning alltså, och då den efterföljande ackumulerade räntekostnaden, då är det ju så. Och det vet vi att det är. Faktiskt. Det hjälper inte att säga att det är ett luddigt begrepp det här med skuldmättnad, för det är inte dugg luddigt. Det går, kan inte finnas så mycket finansiell belastning som helst på en produktiv ekonomi. Det går inte. Det går inte. Ja, och vad ska vi säga i det sammanhanget ytterligare? Det är ju naturligtvis jävligt surt för dem som har intecknat sig stenhårt i det här nu. Och det är ju inte heller någon finess med liksom att det kommer att bli krångel, det kommer att bli lidande. Pensionssystemet är genomruttet. Genomruttet. Det är ur hand i mun alltså, som gäller för att hålla det där flytande. Mm. Så det är som det är nu, helt enkelt. Jaha, och Volvo Cars-chefen, han har svårt att se att Kina har inflytande, och man har ju då så tacksamt tagit bort de här preferensaktierna. Faktiskt, och det kan man väl nästan se är ett, ja, så gott tecken det någonsin kan vara alltså. Det händer någonting helt enkelt nu, och det händer på allvar, och det kommer inte hända till den djupa statens fromma, så är det också. Och som sagt, diskussioner om de här när de två åren börjar eller slutar då, man ser till när någonting kan hända borta i USA av mer dramatisk karaktär, då är det ju liksom en tolkning av konstitutionens utformning, och man är inte säker att man har definierat det där precis i dagar heller. Jag la väl några veckor på universitetet just på amerikanska konstitutionen faktiskt en gång i tiden också. Sådär. Men det är ju inte värt någonting i de här sammanhangen. Nu är de ju nere på The Founding Fathers Nightmares och sånt. Alltså det är, nu är det ju petigt värre helt enkelt. Och som sagt, vi får väl se. Det kanske är så att det här är en militär operation rent utav när det gäller det juridiska ansvaret och så vidare. Om nu Joe Biden är falskt insvuren, så är han ju inte insvuren. Om man har vunnit valet på olika grunder, då han, även om man är riktigt insvuren, så är han i alla fall inte insvuren, för han skulle aldrig blivit insvuren. Då har ju Donald Trump inte varit president, även om man inte har sagt det. Det finns ju en rad olika grejer, variabler i det här som kommer att spela roll. Och det är inte alldeles säkert att de här frågorna är jätteenkla att hantera bara så. Men vi kan vara alldeles säkra på att de som hanterar frågorna är faktiskt de personer på jorden som är bäst lämpade att göra det. Och deras syfte är uppenbarligen inte att gynna den djupa staten i det här. Så är det också. Jaha, och ja, underlivsporslinet, han träffar påven då, och ja, vad ska vi säga? Det där är ju vad det är med underlivsporslinet. Han gör ju ett mycket bra jobb alltså. Ingen kan missa det här. Och det är ju till och med så att, vad heter den här Chuck? Ja, på CNN eller MSNBC. Ja, Chuck Todd heter han i alla fall. Och nu då säger då att nej, men han, Joe Biden, han har ju liksom stöd av på sin höjd 25% av demokraterna och inga andra. Så vidare. Det här kan inte hålla i alla fall nu. Det kan inte hålla. Men ett valfusk då kanske, och sen åker han på 25:e då. För det var ju demokraterna rätt klara med, att de tycker om att det är inget bra, det är inget bra sinnelag på honom längre, nej. Mm. Vad blir det då för någonting då? De lyfter av honom på 25 och konstaterar valfusk. Då är det ju inte Kamala Harris i alla fall som blir president, det är helt säkert. Alldeles säkert.
Är det så? Mm, vad händer då då? Är det militären som står för fiolerna här redan? Vi har ju hela tiden anfört att vi tycker det särskilt går i civila former. Men möjligen är det så att det har inte varit möjligt. Det här har suttit för djupt. Det har varit för institutionaliserad korruption. Det kan vara så. Det kan vara så. Vi får som sagt se, och det här kommer att komma inom kort. Och det är möjligt att man kan köra det här då, så att säga, på exekutivordrarna ett år också då, för att då Biden, eller för att Trump ska få de här 4+4+2 då då. Det beror ju liksom på hur man tolkar det här med tiden och när, ja, har det gått en dag efter 2 år, då kan ju i alla fall inte Trump få ihop 3 år. Och så vidare och så vidare. Men det är ju som jättenoga med hur konstitutionen är författad. Och problemet är ju det här man ska tolka då lagstiftarens mening i de här frågorna. Då blir det ju inte så där helt glasklart då när det kommer upp massa röstfusk samtidigt och sedan är insvuren och sen är det digitala röstningar. Alltså det är ju ett gytter nu alltså. Och som sagt, de sa det, nu får vi se om konstitutionen håller. Eller man sa till och med så här, att nu ska den amerikanska befolkningen och jorden få sig en riktig utbildning i den amerikanska konstitutionen. Och det kan vi väl säga så här då. Det kan ju finnas en hel del tankar bakom det sättet att uttrycka sig på. Till exempel, inte minst för, ska vi säga, 3 stycken neutrala stater. Sverige, Schweiz och San Marino. Som har spelat en oproportionellt stor geopolitisk roll av någon anledning. Men det var inte planerat. Sen 1815 års kongress i Wien. Helt oplanerat. Och då kanske det är så att de 3 länderna kanske behöver en ny konstitution. Och trots allt är det så här också, att det måste finnas övergripande statliga organisationer som pysslar med samordning. Men det är inte samordning för handel och sånt där. Det får länderna eller företagen sköta själva i den delen. Och det ska inte vara en massa andra såna här varianter som vi har nu då. Frihandelsavtal. Någonting är fritt. Det handlar om handel. Och det ska regleras. Ja, ni vet ju själva. Jaha. Och sen har vi då här hemma. På temat dummare nödvändigt. Enligt Johan Carlsson är skydd mot allvarlig sjukdom starkt redan efter 2 vaccindoser. Den 3:e dosen ges främst för att förhindra spridning mellan dubbelvaccinerade. Och ja, som sagt, det är ju lite sådär. Ja, ingen ska tänka efter. De mäter hur jävla korkad befolkningen är, helt enkelt. Och där kan man väl säga så här, det här med att ha vaxat sig eller inte, det är också en del i den mätningen, alldeles säkert så. Om man säger så här, det visar sig att vaxet är ett bluff, en bluff. Och det visar sig att covid är någonting annat än vad man har sagt, vilket då man kan konstatera. Och sett i statistiken då efter vaccinen verkar det inte vara någon sån här dramatisk överdödlighet. Och AIDSen har inte dykt upp än i alla fall. Sådär. Men i alla fall då kan man väl tänka sig att den amerikanska militären, som ändå har ett åliggande gentemot den amerikanska konstitutionen, att se till att skydda befolkningen mot biologisk krigföring till exempel. Det finns ju en och annan där som är liksom inte huvudlös i den meningen, utan kommer bli huvudlös istället. Och för att inte tala om Donald Trump, som har då pushat på den här dårskapen i så fall. Eller också så är det här någonting annat. Och som sagt, trots allt så är det inte trovärdigt att så särskilt många militärer stoppar in huvudet i den varianten. Och bedriver biologisk krigföring mot den egna befolkningen. Medvetet, det finns ju inte. Och de militärer som har vaccinerats i de sammanhangen, de kommer med säkerhet och står. Man säger ju nu att det
de som inte vill vaccinera sig, som blir varnade då och säger ni kommer aldrig bli befordrade och så vidare. Och det tror faktiskt många av dem kan räkna ut det här. Det är ju liksom inte klokt. Det är ju helt givet. Vi kan väl inte ha beväpnade människor som organiserar sig, som går på vilka dumheter som helst. De bör ju inte ha vapen i hand alltså. De är omdömeslösa, punkt slut. Och om vi då ser till vår egen då författning eller vår egen konstitution eller vad vi väljer att kalla det för något. Vår eget överordnade regelsystem då. Och sen ser vi då till de här militärerna eller den militära, så kallade militära verksamhet som bedrivs. Då kan man ju säga så här att om det är då 75% i USA som är lite tokiga så, ja. Ja, vad ska man säga? Det kommer inte bli så bra för svenskt vidkommande. Vi kan väl säga så här, försvarskostnaderna kommer garanterat att minska. Och det kan man ju säga, det måste ju också ske med en viss naturlighet nu eftersom någonstans i det här så är det ju faktiskt så också att de här krigen, vad är det för krig? Vem har initierat dem? I vilket syfte och varför? Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Man får faktiskt leta rätt ordentligt om man ska hitta någonting som inte är arrangerat för att gynna den djupa staten. Det är rätt lång tid bak alltså. Och den delen av historien, den är ju ändå mörka, så den vet vi ju inte så mycket om. Som sagt, Coronakommissionens hårda kritik mot Arbetsmiljöverket, de tycker alltså det är ett svek här nu. Och som sagt, det här är inga tider då de som jobbar inom myndighetsvärlden ska förvänta sig att de blir så särskilt populära framåt. Då kommer de bli väldigt besvikna, för det kommer de inte att bli. Och de har gjort ett jävla värdelöst jobb på hela taget. Och alla läkare som har betett sig som de har gjort. Det där är inte bra. Det är inte snyggt. Det är osnyggt, kort sagt. Ja, protester inför klimatmötet blev det ju givetvis alltså i skotska Glasgow. Och man ser då lilla fröken Thunberg med brunnblöja där. Och ja, det är som det är faktiskt. Och vad ska man säga egentligen? Vi kan nog säga att det här som Boris Johnson säger, det kommer gå fruktansvärt tungt för den här klimatsekten eller klimatneurotikerna då. Det kommer gå jävligt tungt. Så är det. Och det är bra att tänka på. Det där skiten måste bort. Vi måste ägna oss åt seriöst miljöarbete. Och vi har ju då anfört sedan tidernas begynnelse, ämnen för ja, närvaron på internet, till och med på 90-talet då när jag var aktiv inom idrott. Så där så var det då ett argument för det här med ja, dopingpreparaten var ju det. Att, och det, den andra sidan var ju, ja, det lät ungefär som miljörörelsen nu, de här antidopinggubbarna, de lät... Ja, de lät lite grann som miljörörelsen. Dessutom har de hållit på så jävla mycket själva, så det blev ju liksom helt tokigt det där. Men redan då var det ju känt att man till exempel i Florida så då började ju amfibierna födas missbildade. Det första som händer då, det är ju det att könsorganen och alltså fortplantningsfunktionerna drabbas av sådana här miljöpåverkan. Men till exempel man säger att det blir en mer östrogen miljö då, naftalater och såna här grejer. Och det här var ju då någonting som man tyckte var ju liksom förjävligt på hela taget. Alltså det ja, plasterna, det först- och sen gick det ju då upp till kräldjuren och efter amfibierna upp till krokodiler och sånt där och ja, reptiler. Och så det ger ju en ganska, det är ju de enklaste så att säga livsformerna eller djurvärlden då sådär som drabbas först, så de är känsligast. Och det här har funnits länge alltså, och vi tyckte ju då liksom det här med miljöhavet eller östrogenhavet, det är ju liksom en katastrof alltså. Det kommer ju bli liksom cirkus. Och tittar man då på reproduktionsförmågan och så att säga antalet spermier per ja, fruktsam gubbe eller man, så har ju det, ja, det var väl 2007-2008 kanske då, sådär. Då hade ju de halverats sedan 1945 alltså. Och hälften. Men ja,
vad ska vi säga, vi måste tänka på temperaturen. Ja, kan vi säga så, kan vi inte fortplanta oss i mänskligheten, då spelar det väl inte så stor roll. Ur det perspektivet, då dör vi i alla fall. Ja, och då får ju planeten sköta sig liksom. Det har inte med oss att göra, vi finns inte kvar ens. Det kanske man ska tänka på lite här, ur lite fler perspektiv på det sättet. Det är nog bra. Sådär, det är många som tycker massor i det här. Jaha, och Birger Schlaug, han tycker också massor om det här. Och jag åkte båt med Birger Schlaug en gång från Gotland till Nynäshamn. Tror jag det var, eller om det var Oskarshamn, det vet du fan alltså. Ja, vilket det nu var. Så diskuterade det här med pengar då, vad det är för någonting och effekter och så vidare. Han var väl lite grann på bollen i alla fall. Men som sagt, han är ju lite... Vad ska vi säga? Han kan förefalla klockren på många sätt, kan han göra. Absolut. Men det är inte helt stagat rakt igenom. Alltså det känns inte så i alla fall. Och nu är det naturligtvis mycket lättare att uttrycka saker i de här sammanhangen och termerna när systemskicket ser ut som det gör och vi befinner oss där vi gör i utvecklingen för samhället. Men... som sagt, Cementa och cementtillverkning, det handlar om att riva det här jävla cementmonopolet. Det och samhällsfunktionerna ska upprätthållas av den här jävla byfånefirman MSB då, som inte tror att det kan bli en finansiell kris. Och för er som inte har läst det så kan ni ju titta på bloggen då. Jag har ju skrivit brev med svar från Riksbanken och sådär. Och de tror inte det kan bli så helt enkelt. De räknar inte med det. Nej, men vad fint då. Det var väl 2013 det där, tror jag. 10 år sedan snart. Alltså. Perfekt helt enkelt, skulle vi väl kunna säga. Och ja, Heidelberg kontrolleras ändå av strömförsörjningen, skulle jag säga. De gör inte så jävla mycket annars. Det är samma gamla vanliga. Det är alltid samma gamla vanliga. Jaha, och det är massa små val i USA också. Guvernörsval och såna här grejer. Och det här fuskandet är ju... Det sväljer, och det är naturligtvis som man räknat med också. Det också ligger med i den här planeringen. Det här är ju i princip ner till individnivå bland de människor och tjänstemän som medverkar i det här på det sättet. Den sån där planering, den missar ingen såna här saker. Lika lite som att Donald Trump förstod att han måste alltså ha kontroll på Facebook till exempel. I det här. Och fortfarande så är det förefaller föga trovärdigt att man tänker riva Facebook på det sättet. Och det kan lika bra vara en överstatlig funktion som ett internationellt samfund kontrollerar. Ett internationellt samfund som ser till att det inte blir en massa infiltration och korruption. Så. Under och öppna och transparenta former. Och det vill säga, där ska alla få vara med i det här. Och ja, när Sverige avlyssnades av NSA då, och det kan man ju säga är ett tecken i tiden när Sveriges Radio går ut med det här, när då NSA avlyssnade svenska politiker. Och det är ju lite udda kanske. Och det heter då Donhammer och Donhammare då, kan man säga så här. Det är ett verktyg för att hamra sönder någonting, alltså. Så, ett don alltså. Och redan i det här skedet när man säger så här, man handlar hemliga uppgifter på en marknad. Ja. Ja, men hur vet de vad de köper då innan? Om de är hemliga. Och talar de om vad det innehåller då, eller? Då är de ju inte hemliga. Och då kommer de ju inte betala någonting för det. Eller ska de säga så här, det där tyckte vi var jättebra, så här mycket betalar vi. Ni får det här av oss. Eller är det så här, det finns ett underrättelsetjänstkollektiv faktiskt. Och allihop har samma operatör av telekominfrastrukturen. Är det så det är kanske istället? Så den här marknaden man hela tiden snackar om, som Wille Magrell har var så noga med att torgföra då. Den är kanske inte så, utan det har man ju alltid snackat om. Man handlar ju med det här liksom.
Jaha. Är det på någon speciell marknadsplats eller? Hur går det till egentligen att handla med hemliga saker som man inte vet finns? Eller vet de att de där uppgifterna finns? Hur ser det ut det där egentligen? Tänker man efter på det där? Det är uppenbart här nu att någon säger någonting som inte kan stämma. Så är det. Ja, som sagt, och det är metadata-användningen och då passar Facebook på att döpa om sig till Meta just. Perfekt helt enkelt. Och ja, det här med underrättelsetjänstkollektivet, det är ju vad det är, va? Och dessutom är det ju som så att det har ju alltid funnits en yttre gemensam fiende, därför man behövde kalla kriget för att rena upp resten emot de här ondsinta, galna kommunistiska diktatorerna som ändå inte klarade av att räkna ut att de skulle ge fan i att skänka bort kraftförsörjningskontrollen och kontroll över telekominfrastrukturen till ett främmande lands enskilda part liksom, som vinstmaximerades. Ja, men det, ja, eller hur liksom. Jaha, och vem kontrollerar den här transmissionen då i Danmark till exempel, och när man har lyssnat på de här, för då snackar jag med alltid att man lyssnar på kablarna och det här, men det är inte där man kopplar in och lyssnar då, det är ju växlarna, kablarna passerar ju genom växlarna, där är ju man tappar hela tiden. Och det är ju lite sådär speciellt. Och i det här sammanhanget kan man ju bara lätt säga sådär. Vem kontrollerar transmissionen? Ingår den här transmissionen i samma intressesfär som Saab? För det var ju Saab som blev utsatt för det här spionaget eller spionverksamheten. Hur kan det vara här egentligen? Och sen har det blev det en massa härver då med Danske Bank. Och sen drog Swedbank och de här in och... Nu har Swedbank och de här problem med sina betalningssystem. Ja. Det där är lite roligt, ja. Och vem gjorde vad och varför? Det framgår ju egentligen mer eller mindre klart här nu, alltså. Och att Sverige fortfarande, eller FRA då, som ombud för Sverige, eller rättare sagt ombud för Investor, då sitter då med i olika sammanhang när det gäller avlyssning och elektronisk krigföring. Det är naturligtvis ingen som helst slump. Global Eye har ju faktiskt möjlighet att stridsleda NATOs vapensystem och är kompatibelt. Hur fan kommer det sig? Och så lyssnar amerikanerna på Saab. Och så har de avlyssnat en massa politiker. Varför har de gjort det, månntro? Det var väl konstigt. Vad kan de ha velat ta reda på? Jaha. Det blir lite speciellt, va? Men det är lite lustigt. Jaha, och... det här med miljörörelsen då och i Glasgow och miljömötet där, så var det inte bättre att man hade 20 stycken Tesla-bilar man hade köpt in då för ungefär 1 miljon spänn styck då, och ja, för att skjutsa folk hit och dit då. Men det fanns ju inga laddstationer, så man tog dieselaggregat istället för att ladda Teslorna. Ja, och det här är ju någonting som, vafan, det är liksom inget, det är ingen som missar det här nu. Det är som helt givet att det här, ja, det där är kanske inte så seriöst liksom. Och så kan man ju säga i det här sammanhanget, hur vet man att det är totalt oseriöst då? När det dyker upp en sån här grej? Jo, det är därför att miljörörelsen själv förblir knäpptyst. Jag menar, om det var en miljörörelse värd sig salt, då hade de ju skrikit rakt ut. Vad i helvete är detta för någonting? Så hade det blivit då. Men det gjorde de inte. Igen. Inte den här gången heller. Och det får man faktiskt komma ihåg nu.
att det är inte mer seriöst än så. Och Säpo utreder brott mot rikets säkerhet. Det handlar om grov obehörig befattning med hemlig uppgift, bland annat i Enköping och gamla S-et eller signalregimentet där. Och åklagaren, ja, mer än så vill han inte säga då, säger kammaråklagare Henrik Olin till tidningen. Åklagaren tillägger också att det finns en misstänkt i ärendet. Ja, men att det inte är aktuellt med något frihetsberövande. Den misstänkta har fått en offentlig försvarare som ska förhöras inom kort, i övrigt omständigheterna kring det misstänkta brottet oklara. Det jag kan konstatera är att ärendet inte har någon koppling till något annat tidigare ärende som säkerhetspolisen har, säger Säpos presschef. Jaha, och som sagt i Enköping, ja. Ja, tänk du söta barnaskara, om då tekniksidan kanske har sovit räv lite grann och vaknat sådär. Det kan ju vara så också. Det behöver ju nämligen inte vara så att hela försvaret är precis hjärndött. Så är det nämligen inte, för det vet jag att det inte är så. Och ja, man kanske till och med har hållit på ett bra tag i det här. Men som sagt, i ett klimat där man har en överbefälhavare som prider, liksom en musttanta som gillar MeToo öppet. Då kan man väl nästan tänka sig att så här, då är de antingen jävligt stacklade då, eller så är de så att säga kanske inte klockrena när det gäller den moraliska kompassen hela tiden i vart fall. Så. Och ja, som sagt, det ska ju inte bli så mycket kvar av det där ändå, och det kommer inte bli det, för det finns ingen anledning, utan det som behövs till är att vi har en gemensam kraft eller en gemensam enhet för att hantera det som har då skyddet av den egna befolkningen och landets konstitution då, och, eller motsvarande konstitution. Det är vad som behövs i det här. Men att åka runt på äventyrligheter sådär och hålla på och skydda opiumodlingar och allt vad det är, va? Eller investeringar ifrån Investor då, det kan vi ju skita i helt enkelt. Det är ingen bra grej framgent faktiskt. Jaha, det är många som tycker att det ska visst göra så. Det ska vi inte alls, kan jag säga på en gång. Jaha, så klamrar sig Frankrike fast vid Afrika, och så vet jag känner till så är det fortfarande så att när det gäller skatter och så vidare en hel del, och framförallt, ja, så att säga, det blir som en direkt avgift då de här afrikanska länderna får betala in till konton som förfogas över av franska intressen då. Och jag är inte helt övertygad om att det bara är den franska staten som är inblandad i det här, såklart inte då. Det har ju varit så att franska presidenter har, ja, inte precis, de är inte otadliga om vi säger som så, alltså det har ju, man behöver inte gå så långt bak ens för att konstatera att det är lite som det är, va? Och ja, vi får väl se. Men som sagt, det här med kolonialväldes historierna, det är ju, som sagt, de ser fortfarande Frankrike som en postkolonial makt i Afrika då. Och det är ju kanske inte så där jättebra i det här. Det är ju trots allt så att det ska andra länder ger fan i där nere. De får sköta sitt, och är det så att de vill ha hjälp, då ska det finnas ett internationellt samfund för att tillhandahålla den hjälpen, alltså. På det viset. Nu går det, ja, så att säga, nationell politik i det där direkt. Och det, de, så att säga, trupper, de institutioner som verkar där, de gynnar ju naturligtvis enskilda intressen på ett sätt som är helt omöjligt för att det här ska bli någonting bra överhuvudtaget. Det är ju rena skiten. Det har alltid varit rena skiten. Och meningen ska vara hela skiten, rena skiten också. Så det är ju inte sådär. Ja. Det är ju naturligtvis tragiskt det här. Och många är ju väldigt pigga på att, ja, men vi ska plundra andra liksom och så vidare. Och när det gäller svenska intressen och så här, så tror jag vi ska förvänta oss att omvärlden, ja, det kommer ju inte vara överdrivet entusiastiska till den historia som vi kommer få oss berättat nu framgent här. Det kommer, ja,
Vi får se helt enkelt. Och nu är det som sagt dags. Wisconsin är på gång, tycker de själva. Och det är då någonstans mellan 50 och 100 000 falska röstsedlar. Och det är ju lite för många kanske när Joe Biden vann med 20 682. Och de är pigga på att avcertifiera det här valet. Och det är ju som sagt, det kommer på en jävla bredd nu alltså. Och det är inte precis små saker. Och vad ska svenska medier göra då? Och så vidare. Ja, det har varit en hel lång radda hit och man börjar hoppa av nu i USA. Och det är ju naturligtvis de som kanske inte har begått så stora brott och förbrytelser. De hoppar av nu och finner för gott att lämna det här då. De andra är ju där de är av det skälet att de är tillsagda att stanna kvar för det. Och de ska få för sina synder helt enkelt. Så är det också. Ja, och det är många som har samarbetat såklart och snackat. Jaha, det är krig om komponenterna, säger Nokias vd. Ja, det kan man ju säga. Och man kan säga så här också, att den som är största kunden, det vill säga en sån som har jättemycket telekom infrastrukturell kontroll på jorden, har naturligtvis ett oerhört tryck på säljsidan i det här. Så är det också. Enskild nytta är vad det är som ledande kraft i de här sammanhangen. Och jag vet inte Nokia där. Vi får väl se vad det blir av det där. Ett stort lastfartyg har kört in i kajen i Göteborgs hamn. Och det var väl lite speciellt. Och det var ett rorofartyg och det kan transportera militärmateriel och så vidare. Och det blev en blackout på det här och det kan det ju bli naturligtvis, det är väl ingenting med det. Men de här tiderna är ändå de här tiderna och just det, en typen av fartyg då. Det kan man ju också tycka är lite udda kanske. Ja, ja. Naturligtvis all skit på ett ställe. Det är ju Sverige det alltså. Och det är otroligt tragiskt, eller en otrolig tragedi med det här i Sydafrika. Och hur man håller på med barnhandel och fosterdelar och fan och hans mormor. Men vi får ju tacksamma för att statsministern i alla fall har varit vänlig nog att bygga ett barnhem där nere då. I samband med att man sålde JAS plan. Och att det var en muta, det spelar väl ingen roll. Och, ja, man ska nog inte bli förvånad om det är så jävla illa också. Det ska vi inte utesluta förrän vi har sett det i vart fall. Jaha, och de här grejerna med terroristerna då. Det är ju lite älget skulle man väl kunna säga då. Turkiet har deporterat 8500 terrormisstänkta och ja, 1075 av dem har skickats till ett EU-land där de har varit hemmahörande. Undrar vilket land det kan vara. Spontant känns det som att man skulle kunna vara Sverige. Ja, det gör. Men ja, vi lär ju få se det om det är det. Som sagt. Ja, Boris Johnson påstår att drottningen är vid god vigör och följer råden. Hon ska bara följa doktorns råd och vila lite, det är det viktiga. Jag tror hela landet önskar henne alls gott, säger Boris Johnson från G20-mötet i Rom. Ja, det gör han säkert och det är inte det enda han gör också. Han jämför dessutom klimatets risker med romarrikets fall då. Ja. Levnadsvillkoren kan försämras snabbt om inte världen kollektivt byter riktning. Den varningen gav Storbritanniens premiärminister Boris Johnson inför G20-mötet i Rom, skriver Reuters då. Man såg det när det romerska riket föll och jag är rädd att det även är så idag. Johnson underströk risken att framtida generationer drabbas av hunger, konflikter och massflykt om kampen mot klimatförändringarna inte gör snabbare framsteg. Angående riktningen i det här så, ja, det är ju vad det är, alltså de här formuleringarna, det är ju vägt på våg alltså så. Mm.
G20-mötet i Rom föregår det stora klimattoppmötet i Glasgow som inleds på söndagen, alltså inleds nu då. Och ja, han har körkort på papper och penna, kan alltså då. Det är helt säkert alltså. Det är faktiskt så. Som sagt, nu har vi normaltid och solstormsvarningarna har väl fallit undan lite grann i alla fall, så vet jag förstår. Men datorerna tycks ha fallit samman istället lite grann. Men ja, precis. Magnetisk storm skapar norrsken i hela Sverige. Där gick ju lite stå med det. Det var inte så många som fick se det. Och norrsken heter alltså Aurora Borealis. Så var vi tillbaka vid polarbröder och så vidare, de här grejerna. Och det går ju liksom ihop sig det här nu, på något vis. Det är ju svårt att missa då i det här, faktiskt. Ja, Johan Hakelius tycker att politikerna står handfallna och ojar sig över populister och ja, vad ska vi säga? Man, ja, han är ju rätt bra med språket annars så där, det är han faktiskt. Men i så att säga, eller ur, det är... Ja, moralfilosofiska perspektivet ska jag väl säga så här då. Alltså det är inte den vassaste kniven i lådan då, så den självbetraktelsetiden ser inte ut att utnyttjas fullt ut då. I alla fall så kan vi ju vara lite hyggliga och säga då. Och ja, jag vet inte, många av de här grejerna som kommer nu som ledarartiklar och så vidare, det är ju inte bara FNs generalsekreterare som går på ledarsidorna, varför de nu gör det, men i alla fall. Ja, precis, men visst kan man vara rädd för populister, men är inte vanlig enkel idioti mycket svårare att begripa sig på? Ja, som sagt, det är ju svårt att förstå människor. Inte förstår, men det är mycket svårare att förstå vad de inte förstår. Ja, man kan inte veta allt om man inte tänker på. Det blir väldigt mycket det. Jaha, vad ska vi säga? Det här med Myanmar, som sagt. Det är ett lackmustest. Det är en blåkopia. Och ja... Nu fick ju den här hjälpredan då, den här liran, han fick 20 år för förräderi. Hon får säkert ingen snällare straff om vi säger som så då. Om man ska ta det här som en indikator på vad som kommer hända i USA, så kommer det bli rätt rörigt, ja. Och så måste det nog kanske bli. Och då kanske det måste vara så att det är en opolitisk ledning. Så kan det vara. Det kan vara värt att tänka på det. Då ska man helst inte vaxa sig så mycket som militär om man ska vara med det heller. Och om man gör det så får man då finna sig i att man hamnar lite lägre i hierarkierna, kort sagt. Jaha. Och... vad ska vi säga? Regeringen sitter i skiten. Har sovit i törn. Rosa sömn då. Och ja, vad ska vi säga om det egentligen? Det är ju Anders Lindberg som är reciterad i Omni då. Och det är ju lite grann så här att nu börjar det ju gå lite i cirklar här om samma sak och peka in på samma sak. Och vi har väl sagt då vid något enstaka tillfälle, det handlar om att spräcka det jävla cementmonopolet då, i den meningen. Och ja, det är ju många som tycker, Anders Lindberg, politisk chefredaktör på Aftonbladet, obunden socialdemokratisk, så håller med om att regeringen sitter i skiten, men skiten är en annan sak, att det finns bara en leverantör av cement i Sverige, säger han. Jaha. Ja, när Anders Lindberg börjar säga samma saker som jag säger, då kan man säga så, då är inte kanske livet på topp på alla håll. Så kan vi säga. Det kan vi vara helt säkra på.
Och Anders ser säkert fram emot den dagen då vi ska diskutera det här. Faktiskt, vi har diskuterat mycket han och jag förut, va? I verkligheten. Så att, ja, det kan ju bli intressant. Faktiskt. Mm. Japans maktparti ser ut att försvagas i parlamentsvalet. Jag vet inte hur det gick i det här valet nu, men det är nog som det är med Japan och den situationen som har förevarit där. Det här med serafimerordnare och så vidare och så vidare. Man blir inte förstenad bara för att man råkar titta på kejsaren. Det må ju de tro det, men det är faktiskt inte så. Och man ser det, om det beskriver nivån då på den intellektuella prestandan. Och de må ju vara duktiga i skolan och sådär, men det är nog inte allena saliggörande om man fortfarande tror att man blir tristen bara för att man tittar på kejsaren. Det kanske vi kan vara överens om. Mm. Ja, det kan man ju tycka är lite dumt att de gör faktiskt. Jaha, och ja, man måste, ja, måste finnas kvar fysiska åtgärder på hem. Och censurbyrån hette SIS förut, nu heter statens institutionsstyrelse SIS. Och det har alltid varit ett sådär lite udda namn där med SIS. Sådär, svensk industristandard också. Så, udda det där för att kanske kunna blanda korten där. Lite. Kan vara så, ja. Kan vara så. Ja, vad ska vi säga? Det är ju ganska speciellt då, de här medierna nu. Nu har ju svenska medier har inte sagt så mycket i den meningen. Det är Morgan Johansson som sitter och säger att vi ska ha mer censur och såna här grejer naturligtvis. Men i övrigt så är det inte så många som säger. Men i USA däremot, där de här Chuck Todd och det här gänget, de vill ju gärna ha jättemycket mer censur. Och kallar sig själv för fria oberoende medier. Men de vill ha mer censur. Det man handlar om optiken, det måste göras uppenbart, folk måste förstå, folk måste se bilden som de kan sätta ord på själva. Och så vidare. Det är ju lite så det här. Jaha, och vi har ett EU-beslut som saknas. Det blev ingen normaltid alltså sådär. Men det kanske är så att det behövs inte något sånt beslut. Det kanske är så pass mycket som händer på den tid som är kvar till dess att vi ska ställa om klockorna tillbaka till sommartid igen. Att den här frågan kanske aldrig mer kommer att höras av. Och ja, frågan på EU-nivå om att slopa tidsomställningen är komplex och kräver ordentlig samordning, säger infrastrukturminister Thomas Eneroth, Socialdemokraterna, som leder det departement som har ansvar för frågan i Sverige till Dagens Nyheter. Då. För 2 år sedan röstade EU-parlamentet för slopa tidsomställning och att medlemsländerna ska själva bestämma om hur det ska råda konstant sommartid eller vintertid. Ett beslut från ministerrådet kommer dock att dröja eftersom ingen lyfter frågan just nu, säger Eneroth. Och ja, vad ska vi säga? Ja, det ger oss gott om tid att debattera nationellt och förbereda oss med underlag, säger han. Ja. Japp. Och det har att göra med då ljuscykler och såna här grejer. Och frågan är om det är naturen som har skapat människan eller människan som skapar naturen kanske. Jaha, och Donald Trump, han vill hemlighålla 770 dokument om den här stormningen av Kapitolium. Och det är väl helt givet om det här är planerat. Antingen är det ju planerat eller inte planerat. Om det är planerat, då kan man tänka sig att man ska vara försiktig med att önska sig att de här kommer upp i ljuset av verkligheten. De här dokumenten. Det kan tänka sig vara på det viset att de innehåller helt annan information än vad den här pöbelskocken har förväntat sig som står och gastar nu. Det är nog så, ja. Ja, vad ska vi säga mer? Vladimir Putin, han tycker att det är dags att hjälpa då, rädda Europa då, med det här med gaslagringsanläggningarna och fyller på dem. Och ja, ska man då bli av med den här russofobin, då får man ju komma med plånboken alltså. Hororna i väst, de är ju inte att mista på. Det är ju så, helt enkelt. Gynnar i egennyttan, ja, då är det fantastiskt helt enkelt.
Drottningen är slutkörd, skriver man i Svenska Dagbladet. Så en epok går mot sitt slut alltså. Och ja, det där är någonting speciellt nu alltså. När det här går ur tiden, det är inte små saker. Det är klart att det inte är så, men alltså, det är, under förra århundradet stod det, århundraden innan dess var det större. Och ännu större längre bak och så vidare. Så där. Men nu är det som det är alltså. Och City of London är vad det är. Och det vilar på ett fundament som är de här offshorebankerna och skatteparadisen. Det är bara så nu. Faktiskt. Jaha. Och ja, i Indien så har man, ja, ska man säga, lagt ner det med spridningen. Det slutar spridas på något vis. Det där med, man har börjat dela ut ivermektin istället, och det verkar mycket bättre. Mm. Man lägger ihop det med allt annat så börjar det se lite ut som det gör, va? Och se ut som det gör när det kommer allvarliga anklagelser mot chefer på Systembolaget. Det är ju kanske ingen nyhet då. Och ja, sen Anita Stens dagar och det här med Vin och trädgård och det här. Och att det har fifflats med de här. Och det har ju, så att säga, man i de här spritlasterna till exempel då, som rörde sig kors och tvärs, eller kanske just inte rörde sig så mycket kors och tvärs, utan mera papperna som rörde sig på de där. Då kunde man ju liksom, det späddes på buteljeringen, om vi säger som så då. Och det, i och med det så kan man vara helt säker på att det behöver inte vara det enda man hystar i de här flaskorna och så vidare. Och man har enorma ambitionerna kvar här, monopolet. Vad fan kan det bero på? Är det verkligen säkert att det beror på ömsint omvårdnad om befolkningen i främsta rummet? Är det någon som på allvar tror det nu? Det tror jag inte. Så vad kan det vara? Det handlar om kontroll. Mm. Och vad brukar de använda i de sammanhangen? Vad kan det vara? Ja, det kan man fråga sig vad det kan vara. Och jag vet inte, Systembolaget omsätter 37 miljarder, det är ju rätt så rejäl pryl alltså ändå. Och ja, som sagt, pengar är det ju inte någonting det handlar om. Någon kan trycka obligationer själva och det hamnar ändå på skattenotan, så det spelar ju ingen roll liksom. Sådär, så det är inte det. Island har ingen ny regering och de har glömt och räknat rösterna, höll jag på att säga. Men det har röstfuskat så in i helvete, och Island är alltså inget föregångsland. Det här skitsnacket med att bankerna hit och dit är ju liksom bara rena nyset. Och de som då har anammat det där jävla skitsnacket också då, det, men kom igen nu alltså. Det är ju bebisnivå på det här alltså. Jaha. Och det skiter vi i. Ja, G20 godkänner global skatt, ett historiskt avtal. Ja, nu är det ju så här att det blir ju en klar gränssättning för globalisterna. Alltså. Det är ju det här syftar till nu. Och ingenting annat. Och det är inte införandet av någon jävla töntig Agenda 2030 eller bloddrickarkultens midsommarfirande eller vad det nu är för någon konstig pryl det här ska syfta till. Alltså, nu börjar det bli liksom lite larvigt det här när folk, de skiter verkligen i det moderna krigets beståndsdelar. De skiter i monetärmekanikerna, alltså i valutafinansiella systemen, som gör då att den här utvecklingen äger rum i botten. Som gör att de här, alltså de här politiska åtgärderna måste vidtas för att dölja det här, sminka grisen helt enkelt. Och där har man sådana här implementeringskrissminkningsorganisationer helt enkelt, som Bilderberg, Trilateralerna, Davos, G20 och så vidare och så vidare. Det behöver en skock med sådana här, de har ju blivit många fler också, och Bilderberg då till exempel. Det är inte mer än så alltså. Jubel på Arsenalsgatan hur som helst då när de godkänner det här, alltså inte så mycket.
Vattenbrist hotar hybridprojektet. Älven räcker inte till, det upptäckte man nu. Och då får man nästan intrycket av att det här har varit säkert när det kommer på sig. De glömde räkna på resurstillgången. Ja, ja, men det kan ju vara så. Alltså jag säger inte att det... Men det kan också inte vara så. Så då. Jaha, det är Birger Schlaug. Han tycker en massa saker nu för tiden. Och ja, han kör en sväng om klimatfrågan också. Och det här med evigt växande tillväxtkravet och så vidare. Det där är någonting som man rör sig lite runt, va? Det är det. Mm. Det tar emot att säga sådär att det där, vi borde nog kanske ha det där under samhällskontroll istället. Kanske vi skulle ha det. Det tar emot. Det är många gir i det här landet, så det tror fan det. Men det kommer ju liksom inte fungera om vi kör så som vi har gjort. Det är bara att acceptera det. Men det här med att ställa sig upp för rätt saker, det är ju ingen paradgren överhuvudtaget. Som sagt, igår fanns det klara indikationer på att många ilsket blängde på sina dataskärmar och undrade om jag skulle vara lite mer stillsam nu igår bara. Så inte hålla på, och det var jag igår också, och inte hålla på och tjattra det här om AIDS och amerikanska militären och de här små breven man får att man aldrig ska bli befordrad och lalala liksom och så vidare. Tänk om det har varit säkert innan de kom på sig. Tänk om de har kommit på att planera så noga. Tänk om de har kommit på att man måste ha en strategisk planeringshorisont som både har ett större djup och en större vidd än motståndaren om man ska vinna. Tänk om någon har kommit på det. Kan det vara så? Ja, man får väl... Man har i alla fall från den sidan som bekämpar den djupa staten den oerhörda fördelen att man har lättare att göra offer. Och den andra sidan då, den djupa staten, där är det ju lätt att se vad alltid så att säga är den drivande meningen eller drivkraften bakom allting. Det är också helt givet. Så det, alltså, det blir... Med viss naturlig automatik så blir det så att det blir snävare hos den djupa staten. Det är helt enkelt Sverige som ska dra nytta av den verksamheten som målsättning. Så det blir så också. Och det är ingenting som en kvantdator missar. Det kan ni vara helt jävla säkra på. Jaha. Trumps advokat skyllde stormningarna på Mike Pence. Och nu ska man... då var lite försiktig där så man inte önskar sig massa ovälkomna saker i förhållande till verkligheten. Och det kan väl vara så att Mike Pence faktiskt, ja, han har gjort kanske det precis det han ska. Ja, om det är planerat med att man ska avslöja valfusket och så vidare och man ska röka ut den djupa staten, ja, då var det nog ingen läge att fortsätta vara president i den meningen, utan då måste man ha en galjonsfigur president en stund. Mm. Och sen kanske man till och med måste ha en militär administration under en period när man så att säga lagför olika individer som har begått olika försyndelser och varit då så att säga moralfilosofiskt tvivelaktiga. Sådär. Och så vidare. Det kan vara så. Och ja, det är ju i det här läget får vi nog säga att den amerikanska högsta domstolen börjar nog ha spelat ut sina sista kort faktiskt. Men vi vet inte. Vi får, kan hoppas fortfarande ändå. Alltså. Sådär. Ja. Men och det går ju som sagt inte hur länge som helst heller när Joe Biden tappar som han tappar då i de egna leden. Så det är ju, nu är det som det är liksom. Så. Men vi får se i alla fall. Det får vi göra. Det är ju en marginell tillvägagångssätt skillnad. Så, men slutet blir ändå samma sak. Ja, Madonna då, som blir ja, klandras för att ha
återskapat Marilyn Monroes dödsscen då för en tidning. Och jag vet inte det där riktigt. Det är för jävla dumt alltså. För jävla dumt. Jag är inte säker på vad egentligen hon har att tillföra i något sammanhang på det viset. Alltså, men det är för jävla dumt det är. Men visst, har hon någonting att tillföra i sak när det gäller då JFK-frågan och det här, eller Kennedy-familjen? Det kan mycket väl komma en hint eller sådär som hon har. Jag vet inte. Men hon är ju annars en djupa staten-ikon alltså på det viset. Och det är klart, ska man göra någonting med stor effekt i motståndarläger, då ska man ju ta en sån och vända på den. För att säga att man inte, man säger ingenting. Ja, de upptäcker det där helt enkelt bara, vad fan. Så då. Som sagt, det överraskningsmomentet är en underskattad variabel i den militära strategiska planeringen helt enkelt. Jaha. Och miljökämpens chock, här hittas hennes återvunna plast redo att brännas. Och det här är ju så jävla dumt, så liknar ingenting alltså. Det är helt obegripligt att det här har gått fritt så här länge. Eller gått klart. Nej, det här är helt värdelöst alltså. Och som sagt, miljörörelsen har inte gjort ett skit åt det här heller. Och inte åt något annat. De där verkar mest bra på att spika fast pungen på Röda torget. Att limma fast sig på landningsbanor eller startbanor på flygplatser. Ja, och massa såna här grejer alltså. Och eftersom det hela tiden handlar om ett jävla rackapack mer eller mindre då. Det är ju som inga konstruktiva grejer alls alltså. Ja, då kommer det ju här liksom. Ja, men då är de ju nära regnbågsfärgerna. Och då kommer NGOs och så vidare. Men är det där verkligen någonting som representerar oss som människor och individer i det här landet? Nej, det är det inte. Det är det inte. Det finns jävligt bra sidor med människor i Sverige. Men det där, det är inte de sidorna. Det är det inte. Och alla kan förändras. Alla kan utvecklas. Och det där, den typen av partisering och polariseringsambitioner, det får du vara slut med. Man ska hålla, därför är det extra viktigt att hålla sig till det här med sakfrågorna. Vad är det som är viktigt? Ja, de här och de här sakerna, de styrs av den parametern. Så, nu bryter vi ner det här i delar och så ser vi. Vi är överens om att vi ska göra det här för den och den och den målsättningen. Eller allt ifrån då all nytta till mig och befolkningens långsiktiga överlevnad och fortlevnad och välmåga. Som andra ända på linjalen då. Det är så. Det är inte så svårt faktiskt. Men att folk inte vill prata med det är för att de inte vill exponera vad som är egentligen deras eget syfte i det här. Jag menar, det är väl inget farligt att säga att jag vill göra det här för att samhället ska bli ett bättre samhälle för alla. Men då är det färdigt liksom. Det är inget annat. Så, och sen kan man bryta ner det här i detalj då och säga det här därför att och så vidare. Och det är inte svårare än så. Men det är klart, om man har då doktorer i kattens mellanfotsben och sådana som är doktorerat i det då, så då är det lätt att det här snävheten i perspektivet för med sig vissa konsekvenser som kan upplevas som lite oönskade då. Det är ju helt säkert också. Och naturligtvis då kommer Lech Wałęsa in i bilden, den gamle superfackföreningsledaren helt enkelt, som tryckte sina de här flyers då i Malmö faktiskt sådär. Och det här var ju ett jävla spektakel. Han fick ju då Nobels fredspris 83 redan då, fast det här med Lenevarvet i Gdansk där, det var ju början på 90-talet då. Och den här liran, det är en riktig stekare alltså. Oj. Nu visar det sig emellertid då att han har då suttit ihop med den djupa staten då naturligtvis, som på den tiden även var märkt då med, som kommunister då, precis som i Kina då.
Sådär. Och ja, vad ska vi säga? Jag trodde inte det så här tidigt. Jag trodde det drar längre tid, men jättebra, absolut. Fantastiskt bra är det. Och det finns ju några stycken här i det här landet som har lite koll på de här grejerna. Och kopplingarna in i de politiska korridorerna, de är inte exakt obetydliga alltså. Fan heller, det här är inte småpotatisar, det kan man säga sådär. Och, ja, vi får väl se vad det utmynnar i, men som sagt, en rättegång där, det kan ju komma en hel del bra grejer alltså. Solstormarna tog sin tribut under gårdagen redan. Det gick inte att hämta covidbevisen då. Försäkringskassan hade problem med datorerna alltså. Jaha. Ja, så då kunde man inte få ut sina covidbevis. Ja. Precis. Det var som en aura eller ja, en corona kanske snarare kring hela saken. Ja. Estländarna sätter sprätt på sina pensioner i förtid efter unik reform. Och bankmarknaden domineras av svenska banker som vi alla känner till då. Och de har ju Nasdaq där också för övrigt. Och så har blivit kritiserade både av folket och landets politiker för det med sätt man hanterar pensionssparandet. Och det där pensionssystemet är givetvis, och det deras juridiska system är ju betalt av samma gamla vanliga part då. Det här känner ni ju till. Så det kanske är dags att kämpa lite för sin självständighet på riktigt då den här gången. För den baltiska befolkningen. För det här som har varit nu från Lech Wałęsas dagar då, början på 90-talet där, till nu. Vad fan har det varit för någonting? Man kan ju säga så här, det finns ju rätt många där, det måste man ju säga. Som... Alltså det här blev inte helt lyckat. Det blev lite då den svenska estniska föreningen i Stockholm. Nej. Det blev inte så bra det där alltså. Aha, ni förstod inte. Okej. Så kan det ju vara. Ja, man vet ju inte. Helt enkelt. Ja, ledig vecka mot smitta, då passar ryssarna på att resa. Ja, vad ska jag säga? Och svensken kryper ihop i fosterställning under bordet samtidigt. Och det är fantastiskt alltihopa. Och jaha, det här med kemikalier som kopplas till astma och sterilitet och så vidare finns då i McDonald's och på Pizza Hut och ja, vad hette han mer också. Sådär, och som sagt, det här med plasterna, det är vad det är alltså. Och det är allvar. Man tycker inte det låter så allvar. Kanske så här, ja, de gamla gubbarna sa det, vi ska ju fan i äta det där. Det är någonting du kan äta, äta brasiliansk kött. Tror jag i alla fall, så vi har fått fram det. Det är åtminstone bra hormoner i det. Så det. Jag var lite annat på den tiden, kan jag meddela. Det är inte riktigt samma inställning så här, ja, där på 80-talet då, som det är idag, va? Det kan jag inte riktigt jämföra. Det var lite olika saker helt enkelt. Ja, ser du hur det kan gå. Jaha, befria Norrland, vakna för i helvete, massiv utbyggnad av vindkraften väntar. Drabbade ska få mer pengar som löser det här. Det löser alla grejer alltså. Okej. Ja, men du vet ju det. Men som sagt, befrianorrland.se, ja. Jag tror vi ska rycka upp det här nu. Vi borde köra föreläsningar i Sundsvall, vi borde köra i Hudiksvall kanske, eller Söderhamn och Gävle också. Det borde jag. Ni som bor i trakterna, fundera på det här nu. Så. Ja, det är mycket som händer som sagt, och miljöaktivister tvingade flyg att byta flygplats och flera gripna, och det här är som sagt ett jävla rackapack och ingenting, det gör ju ingen skillnad naturligtvis för någonting. Vad gör det? Varför står folk någonting bättre? Vi ska ut och demo, alltså vad är exakt effekterna? Det är bättre att 10 personer till förstår lite mer, och när man kan enas om vad som är problemet och klara av att formulera det tillsammans, så är man ju liksom framme vid lösningen. Om det här är problemet, så måste vi åtgärda det här. Så enkelt är det. Ja,
Jaha, och en grej som vi tog upp, det var med min sons fader är död. Och varför har det inte gått då liksom det här med materialrätter? Varför har det inte funkat på maten? Och varför har man inte låtit det här ske? Jag vet ju att Hasse Wallman under sin ungdomsdagar, han var nöjeschef på Gröna Lund under, ja, om det var Ville Lindgren, nej, kanske det var, ja, Lindgrens i alla fall då, så Ville var lite tvungen för det. Så. Men i alla fall, då, ja, eller om det var Ville länge, jag vet fan. Men ja, i alla fall så kom han på då att han, jävla grej med pizza liksom sådär, den varma smörgåsar liksom, så var inte så känt då sådär. Då var de på G och försökte patentera det, men det var tydligen jävligt sekt alltså. Och ja, vad ska man säga det? Som Hasse själv sa då i något tillfälle. Han var liksom en klar risk för att det här var en större fråga än vad jag förstod liksom. Och det, med det implicit sagt så kan man ju säga så här då, ja men... Folk hade blivit galna, får vi laga vilken jävla mat jag vill liksom, utan att betala för det liksom. Betala för råvarorna, stick åt helvete sen alltså. Ja. Men risken var väl att det här hade kunnat dra med sig en hel del annat då, om man hade låtit det ske, va? Också. Det här med att patentera en tanke. Det är så där alltså. Ur det perspektivet. Faktiskt. Så det aktade man sig för helt enkelt. Det var lite kuriosa faktiskt. Jaha, nu avslöjar Dramatik här alltså. Vi avslöjas med Dramatik, fest vi ser här med farlig dramatik, ja. Avslöjas då att batterier i köldgrader, det är inte någon sån här riktig höjdare. Jaha, det var ju synd att alla kom på det nu. Att det blir nog inte så lyckat när det blir kallt i Norrland, om det blir det någon mer gång faktiskt. Det här med att haja saker hit och dit är ju viktigt alltså. Och hajar i sig är ganska intressanta, och då finns det en gammal båt som heter USS Indianapolis, och den har varit med om den värst hajolyckan i historien då, och nu har det här börjat suddas lite hit och lite. Det där var ju faktiskt lite speciellt, den här USS Indianapolis, alltså den körde en bomb sådär, inte vilken jävla bomb som helst, den av bomberna som skapar kalla kriget i alla fall. Det var liksom lite grann av båten som visste för mycket över det här fartyget då. Det kan man också sätta sig in i lite grann. Det räcker faktiskt att slå det CA-35 alltså. Sen har man massa grejer där att tänka på. Och kalla kriget och sådana saker. Mm. Lite lacho kan man tycka. Det gick inte så bra för Alibaba häromdagen då. Och de torskar då, ja, blygsamma 344 miljarder här lite, ja, på en kort period. Det kan man ju säga är pengar det också. Dollar alltså. Det är ju lite stålars där. Jag vet inte, gör det något? Här kom det något svenskt också, mycket beklämmande i Aftonbladet igår, och en lirare då, han har jobbat hela livet för de här pengarna, han sparade på dem och hade dem i lådor och förvarat i lägenheter och gick och tittade på dem och klappade dem och sådana grejer. Han bodde själv hela livet och dog då nästan 100 år gammal, ensam. Ingen familj, han hade ju sina pengar. Och nu så bränner staten här alltihopa då, för dödsboet kunde inte förklara var pengarna kom ifrån och så vidare. Mm. Jag är inte säker på att det finns så många andra länder där den typen av mental disposition existerar. Med det sagt, jag vet ju inte, men det känns lite som att det måste vara liksom rätt ett speciellt mindset för att köra så länge. Jaha, och hackare hotar avslöja 1 miljon profiler på en HBQTQ-sajt. Och ja, som sagt, det här är ju vad det är. Och ja, vad folk väljer att göra med sina kroppar tillsammans och så vidare. Så länge ingen lider av det. Men det är ju resandes ensak. Alltså, man behöver ju inte tapetsera det där över Gud och hela världen. Det är bara så. Ja,
faktiskt. Och så kommer vi gamla vikingar, då gör det varje gång, varje mys kommer nya vikingar. Och det är en ny teori, Azorernas första invånare var vikingar. Och det här med Doggerland. Och så vidare. Det som även kallas för Atlantis. Ja, det är ju vad det är. Helt enkelt. Och det har gömts undan lite grann så där diskret. Så där bara. Jaha, och Donald Trump, han ringde väl upp då, sades det då, Löfven i hans stuga där. Och det här handlade om då A$AP Rocky. Och hela den här grejen handlar ju inte alls om A$AP Rocky som man vill göra gällande här i Expressen nu. Utan det handlar om det som Robert O'Brien sa att det handlar om. Det handlar om det svenska rättssystemet. Det är problem som Sverige som land ställer till med. I och med att vi håller oss med den typen av lagstiftning vi gör. Så. Det är bra att minnas nu. Garanterat. Jaha, kemikalier från vår vardag fick råtthanar att likna honor. Som sagt, det kommer på flera håll nu. Och det här är precis som vi beskrev tidigare här. Det är ett stort problem. Det finns enorma insatser som behöver göras i de här sammanhangen. Och vad gör miljörörelsen? Jo, de spikar fast pungen i flygplatsen, eller vad säger man, limmar fast sig själv i flygplatser och håller på. Men kom igen nu för fan. Ägnar du det som betyder något istället, som är viktigt? Ska det vara så jävla svårt att fatta? Det borde det inte vara. Ja, och Macron, han bjuder upp lite dans här och säger att Australien ljög om ubåtsaffären med USA. Och det här är naturligtvis oerhört NATO-stabiliserande. Det är ju fantastiska effekter på. Det blir ju jättebra helt enkelt. Och man kan säga så att även EU får naturligtvis en släng av sleven i så motto. Det är också helt jävla självklart. Och ja, vad ska man säga? Den farliga plasten alltså. Och ja, det är som sagt en av de värsta käpphästarna vi har och haft någon gång, eller min i alla fall ska jag säga. Det var någonting som jag var kraftigt emot redan på 90-talet eller 80-talet till och med. Så där, jag fick lite, det tycker jag var dåligt. Och redan då tyckte jag att det här med miljörörelsen, och sen så, om man då tittade på när de började med den här sorteringen, så blev man ju galen när man kom på, liksom, gör ju inte ett skit på riktigt. Alltså. Det är ju bara låtsas allting. Då undrar man, vad är det för jävla människor som inte, de säger att de är på det ena eller andra, så orkar de inte ens titta liksom. Och så seriöst det är, och det är bara att konstatera det. Som sagt, när det gäller deltagandet i, ja, det här med Davos och så vidare, då är det ju som det är. Alltså, vi behöver inte säga så mycket mer i den saken egentligen. Det är som det är. Sverige är vad Sverige är och har varit. Vi är en produkt av den kultur vi har levt i. Så är det också. Och bara genom att släppa våra egna känslor och grundade värderingar så kan vi utvecklas som individer och samhälle. Vi kan inte hålla fast vid alla gamla föreställningar och inte ändra på någonting och tro att allting ska bli annorlunda. Det går inte. Det finns inte på en kartjävel, helt enkelt. Och mycket svordomar idag, tycker jag. Det är trevligt. Det är lite pikant sådär faktiskt när hösten börjar krypa på. Och det kommer en ny vecka. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som sagt, vi har en rätt så påtaglig känsla av att mycket har ändrats den här helgen på internet. Faktiskt, det är helt säkert. Jag är med på sådana här mejllister. Det är lite bra så man ser vad de skriver där, och det är ju liksom en rätt sorgfällig sådär, alltså det är dödsmördarvaxarna och lalalala liksom sådär. Men då är det fan, då har det där Outlook varit duktigt, och då har de sorterat bland de här människorna på den här mejllistan helt enkelt, och de delar, har de stoppat i skräpposten. Det är lite gulligt av dem sådär faktiskt. Det är skönt att de uppskattar det här vi gör. Ja, mina vänner, ni ska ha det största av tack. Så återkommer vi på onsdag, om inget jättedramatiskt inträffar typ under kvällen eller morgondagen. Som sagt, vi syns på måndag och onsdag och en trevlig måndag till er önskar jag i alla fall. Okej, hej!